har AIK vid den norra sektionen och Djurgården på den södra. Och här ser ni själva de tifo-arrangemangen som respektive lag bygger på och bjuder på. Jag såg att det stod AIK i alla fall i stora vita bokstäver i det gulsvarta tifo som AIK-supporterna ger från norra sektionen. Och dessutom ena långsidan med också i tifarbetet för AIKs del som har hemmamatch. Djurgården bygger mycket på blåränderna förstås. Och x antal flaggor i de ljusa och mörka blå färgerna med ett Djurgårdsmärke inbäddat. Där har ni den östra sidan på Råsunda som är nästintill uteslutande såld för hemmalaget i matchen, vilket är AIK. Det är en helt konfettifri inramning kan vi konstatera, men ändå mäktig. Ja, visst är det det. Och det är ju fantastiskt att få vara spelare i såna här sammanhang, och jag tror nästan de här derbymatcherna och den karaktär som bildas och den stämning som bildas ibland slår EM-kvalmatcher. För här är det verkligen patriotism på sin spets. Det är mycket känslor i svall förstås. En av de här supportergrupperna kommer imorgon gå till jobbet allihopa i sina matchtröjor, medan den andra kommer sjukskriva sig. Det är väl ungefär de förutsättningarna som är. Nu briserar x antal gula. Jag tänkte säga rökgranater, men det vet jag inte om det är. Men det kommer i alla fall innebära att Arno och Tommy får lite svårt, liksom vi andra, att se vad som händer i inledningen på matchen. Och det väller upp ifrån den norra sidan, ifrån AIK-klackens sida. Och det kommer att vara ganska så ordentligt rökigt in i arenan, åtminstone vad ser det visuella. Alltså så i samband med derbymatcher att UEFA-presidenten Lennart Johansson här med fru Lola alltid nästan till på plats, i alla fall när han som AIK spelar. Och det är så i samband med derbyfighter att hemmalaget får 75% av arenan och bortalaget, i det här fallet på Djurgården, får ena kortsidan. Och Djurgården har den södra kortsidan. När det sen blir returmöte så kommer det hela att vända, och då får Djurgården 75% av supportersympatierna. Jag är lite osäker på om ni kommer att se oss nu, därför att nu är det rätt så rökigt här faktiskt. En intressant kuliss vi har fått. En ljudkuliss och en synbar kuliss också. Andas inte in för mycket nu, för då kommer det här bli jobbigt. Fotbollsmässigt, Tommy, vad väntar? Fotbollsmässigt. Jag tycker Jens har beskrivit det bra. Det kommer bli en kamp. Det som är viktigt är när man försvarar, då ska det vara muskelspänning. Men sen när vi anfaller, då måste man lugna ner sig. Jag menar att som Djurgården är mot den situationen. Man måste få inte ha den här höga muskelspänningen. Det tycker jag när vi såg i matchen AIK-Hammarby. Var det mer en kamp? Där kanske Hammarby hade bättre kontroll här i våras på det. Då blev det ingen riktigt bra match. Det tror jag är väldigt viktigt. Ja, det här är en match där det är två lag som är väldigt stolta över sitt spel. Två mål av Johan Elmander, ett mål av Kim Källström. Djurgårdens två göteborgare har presenterat sig på nytt. Andreas Andersson. Bra inlägg. Och där kommer avslutningen, och det är mål. Ja, det är en perfekt avslutning av Mats Rubat, som i övrigt har varit ganska anonym i den här matchen tycker jag. Men den här, bra nedtagning och distinkt avslutning med högerfoten. Mats Rubat. Här får han ju god tid på sig att måta in sig också. Ett, tre med 12 minuter kvar att spela. Väldigt fint inlägg av Andreas. Ja, det är fint. Andreas tittar upp här och slår ett fint inlägg. Och där får ju Mats Rubat väldigt god tid på sig där ute. Lite slarvig markering hos Djurgårdsförsvaret. Men en härlig avslutning. Mats Rubat alltså målskytt igen. Han har ju börjat göra mål här på sistone. Hans fjärde allsvenska mål den här säsongen. Arnäng. Andreas Johansson. Mera Arnäng. Rask. Det är bra gjort. Vänder bort Vovoa. Hittar inläggsläge på nytt. Och där. Andreas Isaksson och Rubak. Rubac snurrar runt och gör det väldigt bra. Och det är 3-2 och det är Ishizaki. Ja, det blir spänning in i det sista. Det blir spänning in i det sista. Det är inte alls vad Djurgården hade räknat med för ett antal minuter sedan när man gjorde 3-0. Men man har slappnat av lite grann samtidigt som AIK har chansat lite grann. Och nu är det verkligen spänning in i det sista.
Andreas Andersson med det första inlägget igen och ett mycket bra inlägg. Och så Rubak som ju gör det väldigt bra när han går ner till kortlinjen igen. Och får in bollen till Stefan Ishizaki. Och det är 2-3 med AIK i övergångssätt. Det var 3-0 till Djurgården bara för 7-8 minuter sedan. Ja. Richard Mani. Det är naturligtvis en härlig chans AIK får nu att till och med ta poäng i det här derbyt. Där han var att punktera den Elmander där med sitt tredje mål för kvällen. Rubak med sin fina teknik. Kärnström med sitt fina inlägg. Ja då! Det är 3-3! Ja, det är ju helt fantastiskt alltså. Helt otroligt. Vilket inhopp! Ajorinde! 3-3 på övertid i den andra halvleken. Första övertidsminuten av tre. Samuel Ajorinde. AIK har kommit från 0-3 till 3-3. Och det är närmast osannolikt. Ja, det är chockartat måste jag säga. Det har varit i stort sett utspelat här under en period. Så har man rest sig och haft marginalerna med sig, men man har verkligen kämpat för det. Och vi ser här då Daniel Kärnström gör sitt yttersta för att komma ner och få ett inlägg. Och så vilken härlig avslutning, nicken från Ajorinde. Vilket häng! Det är ingen stor spelare det där. Men han går rakt upp i luften och knoppar in 3-3 på ett underbart sätt. Och undra på att Mani får glädje snabbt. Men i fotboll är allt möjligt. Ja, det är tydligt det. Och som sagt, när de två Stockholmslagen, AIK och Djurgården, tar poäng av varandra, ja då blir Hammarby, det tredje Stockholmslaget, kvar i serieledning. Zoran Lukic är tydligen upprörd på något. Lugnas ner av AIK-spelarna, Lukic, Djurgårdsledaren alltså. Har ju ett tätt temperament. Mr. Money, what did you think when it was 3-0? I always thought we'd come back, of course. Did you really? No, not at that time. But, you know, I think our players have shown just what we're about this evening. Courage. You know, absolutely fantastic spirit. And, you know, never say die attitude. Yeah, for sure, there were times they were better than us. But you know, you cannot buy spirit, and we've got it in abundance. What was the key to the point? What was it, the courage? I think it was courage, good play, and never say die attitude. You know, you can never keep these players down. They're absolutely fantastic. Congratulations. Thank you. Oh. Ska du eller jag översätta? Du är gammal folkskollärare så du kan väl det? Ja, det är svårt att förklara, säger han, vad som sker. Men vi gav aldrig upp och det var modet. Spelarna, vi var ibland utspelade, sa han. Men vi reste oss och han tyckte att det var fantastiskt moral i laget. Ja, det är bara att hålla med. För att det ska inte vara möjligt, det som AIK lyckades med här. Eller hur, Sören Åkerby? Det ska inte vara möjligt att tappa 3-0 på 20 minuter. Har så mycket kvar? Jag tror att det var med en 12-13 minuter. Det är klart att det får inte hända. Jag tycker vi tappar kanske lite koncentration. Var alldeles för nonchalanta i vissa lägen. Och när vi hade gjort 3-0 så jobbade vi inte för varandra. AIK började gnugga på, kampade mycket och fick en reducering där vi tycker jag vi släpper till alldeles för enkelt. Det är klart att med de målchanserna vi har så kanske vi borde döda matchen lite tidigare. Men en heder på AIKs kämpainsats. Det verkade, Sören, som om spelarna efter 3-0 trodde att det skulle bli en behaglig avslutning på den här matchen. Och så slappnar man av lite grann och sen helt plötsligt så får man jobba med näbbar och klor för att freda sig. Och ja, det är ju ett jättesvårt läge. Ja, det blir så. De reducerar va? Och då får de modet igen. Och vi börjar liksom bara försvara och sparka långt istället för att etablera lite spel. Och det kändes som att matchen var klar när vi ledde med 3-0. Vi avslutar.